7 meter källa och det är utvisning på nummer 5 i Skånena, Elin Nygård.
5, Elin Lindegård, som reviserar till 4-2.
Vi plockar mål i matchen. Skåne har utvecklat med mening till 5-8. Time out, kära. Thank you.
Josefina Larsson. Han tar av Fredsson, Kocker och BBQ. Thank you.
Slut straffka, kära HF. Utvisning Skåne. Thank you.
5, Elin Nygård. Ett andra mål från 15 Åreda. Utvisningen av utbildning på Karin Arnason och Kast Arnada. Thank you.
Då går vi in i första halvlek sista minut. Skådelaledning 12-16. Yeah.
matchen första femlagsskift, nummer 20. Josefin Ekvall, andra halvlek första målet 12-19. Thank you.
14.20. Något närmare time-out spårarna. Thank you.
comfortable in that chair. We've seen before. Well,
Michael Tugendhat.
Nummer 18, Emma Färdig, med Paul. 20-27. Thank you.
Victoria Högström hälsar på ledningen för Skåne Lapp 22-29. Josefin Brock, Lena Fritz Nilsson och så är det 26-30.